Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn är Melanzius, så låt mig inleda den här videon med att be om ursäkt. För idag ska vi kika på svenska TikTok-videor och jag kommer inte sluta förrän jag har brutit ihop fullständigt. Och förrän ni mår lite sämre. Och tycker ni om att bryta ihop fullständigt så glöm för tusan inte att ge den här videon en like. Det kan ni göra redan nu så kanske vi bryter ihop tillsammans en gång till i framtiden. Men innan dagen förstörs så ska jag bara berätta att den här videon är i samarbete med NordVPN. Ni har säkert varit ute i det fria någon gång och känt att ni vill koppla upp er på ett offentligt nätverk. Men ni kanske inte törs. Nätverken kanske heter Torsten Flink Loves Dadlar. Och det törs man inte klicka in på. Men med NordVPN så kopplar du snabbt och enkelt upp det på en VPN-server vilket gör att all din data blir krypterad. Du behöver alltså inte vara rädd någon mer. En grej som jag använder NordVPN mycket till det är att virtuellt resa. Att jag klickar på Frankrike där och då får jag tillgång till Frankrikes Netflix. Bonjour. Min brorsa var nyss i New York och han försökte se svensk hockey och he gick it. Jag tipsade om NordVPN, han tog hem det, klickade på Sverige och han kan se svensk hockey. Så enkelt är det. Så, klickar ni på den här länken som finns nere i beskrivningen och använder av koden Hansius så får ni hela 70% rabatt när ni tecknar upp en 2-årsplan och ni får även en gratis månad. Klicka på länken, skaffa NordVPN, tacka mig sen. Nu drar vi igång med videon. Luta tillbaka, ta något trevligt att dricka. Jag dricker såklart min fantastiska stövel, det vet jag att många av er gör också, det värmer. Så kör vi. Just det, jag höll på att glömma en sak. Där bak är min soptunn. Har jag en laddare i den? Vafan, det här är grejer som jag tycker om. Jag vet inte vad det är för sjuk jäkel som har slängt mina laddare, men... Där bak har vi en soptunna. Och om jag ser en TikTok som är så fruktansvärt värdelös, då ryker den i soptunnan. Låt mig ge ett exempel. Dansa om du bor i en stad med endast falska jävlar. Jag gjorde en liten research, var som bor. För jag är en stalker. Vad heter staden då? Boden. Jag har släkt i Boden. Boden är mysig. Så då tar jag hennes TikTok sådär. Skrynklar ihop den till en liten boll. Och slänger den i min soptunna. Satt den där. Alltså. Tro mig om ni vill, men det där var första försöket. Ni fattar konceptet med soptunnan. Jag ska inte överanvända det här, utan det är bara TikTok som är riktigt pissiga som hamnar där. När han säger att han bara ska spela ett game till. Ja, det är fint, men det är inte så där man håller en dosa. Det var en bra TikTok. Like. Det var bra. Det här är en trend som jag har sett många göra. My the photo. Alltså the shit. Den snyggaste bilden som finns på mig. Som här, jag Vilma det här. Och så visar man en snygg bild. Här har vi en ny. Here's my the photo. Och det där är hennes coolaste bild. Kanske borde göra en sån. Det finns verkligen två typer när det kommer till att duscha. Det finns de som duschar på kvällen. Men gud vad mycket klockan är. Gud, jag måste lägga mig. Nej, duscha först. Och så finns psykopaterna. Dags att börja dagen. Med en dusch. Lugn i stugan nu. Man är inte en psykopat för att man duschar på morgonen. Man är en klok man. När jag vaknar på morgonen så ser mitt hår ut som ett fågelbo. Om ni tror på mig, kolla på den här bilden. Det går inte att tämja det där håret. Det går inte att göra något. All vax i världen kan inte hjälpa det där. Men det som kan hjälpa det är att man duschar. Därför duschar man på morgonen. Plus att man vaknar till. Fasen av Vincent. Jag träffade Vincent en gång. Han är trevlig. Men nu kommer han alltid vara en del av min soptunn. Sa inte jag i början av videon att jag skulle vara noggrann med vilka jag slängde där. Jaja, det är kul att kasta grejer där. Jag behöver den. Hur berättar jag att jag har tappat känslorna? Alltså. Är det sant? Det är den här killen alltså. Fy fan vilken sopa. Tänk dig att ligga och mysa med din käresta. Och istället för att berätta för hon att du har tappat känslorna. Så tar du upp mobilen. Och lägger ut det på, så alla andra ser det. Det måste vara fake. Men oavsett om det är fake eller inte så ställer jag mig samma frågeställning som jag gjorde i förra TikTok-videon. Kom lite närmare.
Har det blivit en trend att vara dum i huvudet? Den här pojken är dum i huvudet, men låt mig ta den här TikToken och försöka studsa den i väggen och sen är det i soptunnan. Kom in där. Så går det med såna. Förlåt mig, jag är så äckligt kär i mitt liv just nu. Nej, jag skojar. Men alltså... Jag vet inte hur jag ska uttrycka mina känslor. Istället för att försöka uttrycka mina känslor, låt mig visa hur det skulle se ut om jag hade gjort det där. Det ser lite galet ut, eller hur? Jag har en fråga, och den går ut till alla killar. Okej. Varför är ni så rädda för ett finger i röven? Så fort man snuddar en kille... Ursäkta, har du sett dina klor? Du får ju för fan en panter att få komplex. Vem vill ha de där klorna i stjärten? Och sen är det så här att, om jag får bjuda på mig själv. Jag gillar inte att ha ett finger i stjärten. Det är bara för att jag tycker om det. Jag gillar inte att ha ett finger i örat heller. Eller en katt på huvudet. Det är ju bara vad man tycker. Så kan det få vara. Men om du verkligen vill stoppa in fingret i någon så kanske man ska fundera på att klippa av de där klorna. Det kanske är en del av hennes skämt. I så fall, rätt kul skämt. Om du vill komma in i mitt liv så står dörren öppen. Om du vill gå från mitt liv, så står dörren öppen. Men, stå fan inte i dörröppningen och blockera mitt liv för andra som vill komma in i mitt liv. Bra sagt, den där känner jag igen. Jag tror jag har hört den någon gång förut. Bra självförtroende också. När man gör en sån här video som man vill att folk ska lyssna, så tror jag att det är strategiskt klokt att vara så där pass nära kameran. Jag tror inte jag har självförtroende att vara så pass nära kameran. Men låt mig se. På avstånd så här, så ser alla rätt schyssta ut. Men om man kommer för nära, då kan det bli lite obehagligt. Om du vill komma in i mitt liv, så står dörren öppen. Om du vill lämna mitt liv... Vart i Sverige bor det flest singelmän? Ja, det var ju ganska väntat. Här ligger jag i min pojkväns säng helt ensam på våran årsdag och väntar på att åka och hämta han från en fest om några timmar. Om du filmar såna privata grejer och lägger ut så att massa människor kan se, då förstår jag att han heller för att festa. Tänk om typ Josefin skulle lägga upp något sånt där. Nu har jag gjort Josefin ledsen någon gång och nu har jag gjort dumma saker. Alltså inte superdumma saker, men nu har jag gjort något dumt. Men om Josefin skulle lägga upp på sin TikTok eller Instagram och berätta det för alla, då skulle jag bli skitaledsen. Och jag skulle förmodligen flytta till Albanien. Dansa om alla hatar dig fast de inte ens känner dig. När hon inte har ass. Den där TikToken blir du säkert omtyckt av. Vad ska jag hitta på för kreativt nu då? Studs i soffan och in i den där. Pissa off your cheeky och bagga. Här är hon igen. Tror ni det är några cringiga gubbar i kommentarerna? Låt mig kolla. Kan någon hämta sin mamma? Det var inte så schysst sagt. Det där var inte kul alls. När får jag öppnar? Snygg, den paketet lätt i julklapp. Snygg du är. Brutal särskrin. Brutal. Tack för julklappen tomten. När får jag öppnar? God jul till dig och dina nära och kära. Åh, jösses. Åh, det är så... Usch, vi ska inte fastna där. Eller hur? Alltså, vippen är ju... väldigt mysig. Är det någonstans jag hänger? Där på vippen. Jag har aldrig varit i någon vipprum i hela mitt liv. Men vad är det för vipp då? Okej. Jag tror att hon jobbade på en strippklubb. Så att jag tar verkligen tillbaka det jag sa. Det var... Jag brukar inte alls hänga i VIP-rummet där. Josefin, snälla ta tillbaka mig. Det jag sa, jag, snälla. Stjärntecken som är supersöta men också superpsycho. Fisk. Jag är en fisk. Supersöt och superpsycho. Mamma, får jag och Tindra föra till Luleå och shoppa? Hörde du om jag var din morsa skulle jag säga. Why not? Dra för fan. Dra till bästa stan i världen. Why not? Vad säger mamman då? Oh shit. Okej, det var ingen kul. Fuck, hon var med en bilolycka. Fan vad tråkigt. Hoppas att allt är bra med er. Kör försiktigt för tusan. En brun och hårig kille.
En brun, hårig kille som vill utnyttja mig. Alltså, fasen. Ja, roligt. Vi får se om någon har märkt det i kommentarerna. Särskrivningen blir faktiskt lite rolig alltså. När hon vill ha en sugar daddy. Det är en liten kontaktannons där. Om det är någon som vill ha en sugar daddy. Kolla in den här grabben. Boss-tröja. Paris i bakgrunden. Inte billigt att vara där, där har jag varit. Mössan är säkert dyr, det är säkert Gucci eller något annat fult. Jag tror han kan leverera grejer. Han får gärna ta mig till Paris, det hade varit skitmysigt. Han ser trevlig ut. Om ni som jag hänger på TikTok varje dag så har ni säkert sett Key Solution. Som är någon slags säljgrejs, klassisk säljföretag. Med de klassiska cringe-teknikerna. Jag kan inte mycket om Key Solution så att, jag ska inte säga för mycket men... Vissa företags marknadsföringsstrategier på TikTok är fruktansvärda. Det här är ett exempel på det. Fyra snabba med Key Solutions medarbetare. Hur länge har du jobbat här? Ett och ett halvt år. 8 månader. I 3 år. Och vad är din favoritfärg? Blå. Svart. Borde man söka jobb här? Ja, verkligen. Helt klart. Ja, självklart. 100%. Borde man söka jobb här? 100%. Jag är klar nu. Mm. En dag på Key Solutions. Frukost. Man taggar till, ni vet. Det är klassisk säljgrej. Har ni sett den här cringiga säljchefen som gör vulkanen? Ring polisen. Jag hade hellre suttit i fängelse än att göra den där vulkanen med den där killen. Det jag bara vill säga, varför jag tar upp det här, att Key Solutions kanske är så pass bra som de marknadsför sig. Men jag har själv jobbat på ett sånt här ställe under en väldigt kort period av förståeliga skäl i Manchester i the United Kingdom. Hello. Hi. Are you okay? Det var så underhållande och kul och det var många trevliga människor där som jag tror det är på det här företaget också säkert. Men det var så himla crunch. Jag cringeade så hårt så jag åkte därifrån och kom aldrig tillbaka. Så var det, på riktigt. För de var så, det var en man som var, han var väldigt cool. När de skulle berätta vad alla hade sålt för de, vissa tjänar ju faktiskt skitbra här. Då var det typ såhär, then we have Megan, she's been selling for 3,000 pounds. Och då står han såhär, oh yeah, Megan, yeah. And then we have Steven, he's been selling for 4,000 pounds. Oh yeah, Steven, yeah! Han sa så till allt, hela tiden. Nu har vi lunch, oh yeah, lunch, yeah! Så han var ju bra, han vill man ha på Key Solution. Okej killar, ni som kan mycket, vad är dessa saker? Det där är en tampong. Som man, det där är så att man ska komma typ, ja, längre in skulle jag tro, så man kan skjuta ifrån. Ni vet som en sån här cigarett med, där man sätter cigaretten längst ut på en plastpinne, typ lite så skulle jag tro. Det är någon form av, så att man sätter fast i håret typ när man har uppsatt. Depend, det är ju en nagelgrej. Så det där är någonting med naglarna, man rengör naglarna skulle jag tro. Till alla mina boys där ute, när ni skriver med en guzz och ni ska försöka få hennes uppmärksamhet och ni vill få henne att falla, ni vill få henne att falla för er. Lyssna, hur mycket är det enklare i er? Svara inte snabbt. Var inte övertrevliga, bjud inte ut henne hela tiden, var inte tillgänglig. Försvinn från min telefon. Det där är så dumt, att man typ, åh, spela svår, spela svår. Jag har sagt det förr och jag säger det igen. När ni hittar en drömperson så kommer det flytta på så enkelt. Och låt det flytta på enkelt. Och svarar du fort och den personen tycker att det är för snabbt. Det kan inte vara tillsammans med någon som svarar så här snabbt på telefonen. Om det skulle vara så, vill du ha den personen då? Nej. Du vill att någon ska tycka om en för att du just är skitsnabb på att svara. Spela ingen spel, avfölj den här killen. Och gå och lägg dig. Nej, se klart videon. Sen får du gå och lägga dig om du ser. Många av de här TikToksen också typ såhär, åh, för att få en tjej på fall så ska du göra så här. Tjejer gillar när man stryker dem i nacken. Alla tjejer är olika. Så, ja. Tråkigt att jag skulle behöva säga det i en TikTok-video. Vissa tjejer tycker om när man kliar dem i nacken och andra gör det inte. Till hans nya tjej, ta hand om han. Respektera alltid hans nej. Köp vanlig Pepsi till han. Pff, tur att du inte är tillsammans med han längre. Om jag får
förstått det hela rätt så är du lite förvånad över att fula människor också knullar. Fan! Det var ju roligt sagt av henne. Hon är ju absolut inte ful, men det var roligt sagt. Jo, men hörni, det var den videon. Tyckte ni om den och vill att jag gör fler såna här TikTok-videor, så glöm för tusen inte att lämna en like innan jag drar vidare här på YouTube. Sen får ni bara ha det så bra och ta hand om er. Shit vad jag tycker om er. Vi hörs snart igen i en ny video. Hej!